gå vidare med en visa. Hoppas att jag säger det. Ja, men jag räknar liksom med Sara som... Vi har en liten fusklapp här med oss som vi bara ska kika på. Ja, vi går snabbt vidare med en drängvisa. Och det här är ju en sån här visa som vi bara har en liten, liten textsnutt på. Men då får man göra det mesta av kan det. Gå. Så du är